och varmt välkomna till en ny video på kanalen. Idag blir det en ganska hemsk video, nämligen 10 bilder som är tagna precis före tragedin. Isabella Osmani ska få dagens shoutout och jag vill nu veta, hur många tummar upp finns det före du tummar upp på dagens video? Kommentera antalet som är före din tumme upp nere i kommentarsfältet. Då ses vi efter videon, för då svarar jag på de flesta kommentarerna. Ni får jättegärna prenumerera på kanalen, det betyder så himla mycket att jag får er support. Och följ mig gärna på Instagram, Valin Lea. Men nu kan ni spänna fast säkerhetsbältet, för nu kör vi igång dagens video. Första bilden är tagen ut av Robert Landsberg, och det lät väldigt svenskt, men i alla fall det här var i USA, i delstaten Washington, och det här var 1980. Det var så att det var en vulkan, St. Helens, som hade exploderat, och Robert var väldigt nära. Han ville ta vackra bilder, eller dramatiska bilder kanske man skulle säga, när han väl var på plats, så ville han få det här på kameran. Och det tragiska med det här är att bilderna togs, men Robert överlevde inte. Han klarade av att täcka kameran så pass mycket att kameran kunde leva vidare och bilderna leva vidare. Men Robert klarade inte av det här vulkanutbrottet, utan gick bort den dagen. Och det här är alltså de sista bilderna Robert tog vid liv. Väldigt, väldigt tragiskt. Han dog liksom i sitt yrke. Han jobbade ju som fotograf, och det var det sista han gjorde i sitt liv, tog bilder. Lite extra tur i vardagen, är det ni är ute efter? Ja, men vet ni, då ska ni bara tumma på dagens video, för då kommer ni få minst 10 år med lite vardagstur, extra vardagstur helt enkelt. Så missa inte chansen, tumma upp nu på en gång. Den 28 maj 2016 så var det en incident i ett zoo i Cincinnati. Och det här var en händelse, en gorilla som var 17 år gammal, Hambre, han var liksom inne i sin gorillabur. Och plötsligt så klättrade en 3-årig pojke in i buren, eller han klättrade liksom över stängslet och hamnar inne i buren hos gorillan. Och Hambre, han roffar åt sig den här 3-åringen, alltså gorillan. Gorillan roffar åt sig den ganska ordentligt, och alla blev såklart jätteoroliga, för gorillor kan ju vara livsfarliga. Så han skulle ju kunna slita den här pojken i stycken. Och det som sker häranefter, det är att personalen skjuter den här gorillan, alltså dödar gorillan där och då. Och det här filmades, det togs massa bilder, och här är bland annat några bilder från den här händelsen. Den här händelsen blev väldigt uppmärksammad på grund av just att, ja, kunde det ha funnits någon annan lösning? Kunde man ha liksom skjutit en sömnpil eller någonting annat? Var det verkligen ett behov att döda gorillan? Men ni kan ju kommentera nere i kommentarsfältet, vad tycker ni att de skulle ha gjort? Var det liksom en panikartad situation att de inte liksom kunde tänka efter mer? Vad var bästa lösningen och så vidare? Kommentera det nere i kommentarsfältet, jag vill gärna höra er åsikt. Vad skulle personal ha gjort? Nu till en flygplansolycka som skedde år 1978. Det var ett passagerarflygplan, Pacific Southwest Airlines, och det var flyg nummer 182. Och det här passagerarplanet kraschade, eller liksom flög in i ett privat flygplan. Och det här är bilder som togs just innan att flygplanet hann krascha. Ombord var det 144 personer. Och så här såg bilderna ut efter att planet hade kraschat. Och ja, som ni förstår så var det en rejäl flygolycka. Alla ombord omkom. Och ja, verkligen tragiskt. Ett fullsatt flygplan som fick det här ödet. Tänk er bara paniken att sitta där inne och att veta att man är på väg mot marken och kommer förmodligen inte att överleva. Nu till en annan hårresande bild. Det är en bild på en annan flygplansolycka. Det här var i Japan, 100 km cirka från Tokyo. Och det var den 12 april år 1985. Och det här anses vara den största flygolyckan i historien, då det är enbart ett flygplan involverat. Och det här japanska flyget 123 fick en explosion i fronten av flygplanet, och ombord så var det ungefär 524 personer. Och flyget, det här är en bild som är tagen av en av passagerarna innan de kraschar. För att efter kraschen så överlevde enbart 4 personer av 524 människor. Så 520 personer dog i den här olyckan. Så fronten exploderade, och det gjorde då till att den kraschade. Och det här är en bild som kunde
återupplivas, eller vad man vill säga, som klarade av kraschen så att det framkallades. Det är liksom just innan de kraschar. En otroligt, liksom nästan, det känns nästan som en hemsökt bild. Förstå känslan att sitta där och veta att det är sekunder man har kvar att leva förmodligen. Alltså det var ju 4 som överlevde, men det var inte så stor chans att överleva när nästan alla ombord dog. Det här är en bild på James Dean, en väldigt populär skådespelare under 50-talet. Han kom från USA och på den här bilden så kan man se honom stå och tanka sin Porsche. Det är en bild, den sista bilden i livet, för just när han satte sig i bilen och skulle åka iväg efter tankningen så kraschar han med Porschen. Och han överlever inte kraschen. Och det som är sjukt med det här är att den här Porschen var med om flera bilolyckor efter James Dean hade dött. Och de trodde nästan att den här bilen var alltså hemsökt eller hade någon typ av förbannelse. Alltså hemsökt kanske inte en bil kan vara, men ja, ni förstår vad jag menar. Att den hade någon typ av förbannelse och att det var därför de här olyckorna skedde med Porschen. Sjukt nog så försvinner Porschen spårlöst under 60-talet, ungefär 10 år senare. Riktigt obehagligt alltså. På den här bilden så ser vi det kända fartyget Titanic och det kraschade ju i ett isberg den 12 april år 1912. Och det som var sjukt med det här, det är den sista bilden de vet är tagen av skeppet eller fartyget innan olyckan. Och ombord var det 2224 personer och över 1500 människor dog i den här olyckan. Så det var ju gigantiskt. Och när den här bilden togs, tänker jag, alla var så glada. Ni har säkert sett filmen Titanic. Alla var så glada om att få vara ombord på det här fartyget, all lyx och så vidare. Det var liksom, alla var exalterade. Och sen lite visste de att det skulle krascha i ett isberg just vid det här tillfället. Det är så konstigt att titta på bilder innan en händelse. Det är som att man får ett litet ögonblick av historien som har fångats, vilket man har då. Men det är riktigt sjukt och fascinerande. År 1978 så var en av världens mest populära och kändaste cirkusutövare i Puerto Rico hade en föreställning. Och han var känd för att han kunde göra trick och balansera, framförallt balansera på tunna linor utan säkerhetsutrustning, utan bara med en sån här balanspinne. Och han hade jobbat med det här i många år och var världskänd. När han var i Puerto Rico så togs det en bild, och det här är den sista bilden på den här mannen i livet. Han var 73 år gammal vid den här tidpunkten och han tappade balansen. Han tappade balansen och föll ner cirka 40 meter ner på marken och omkom omedelbart. Så det var den sista bilden som han var i livet på. Väldigt, väldigt tragiskt. Jag känner bara så här, även fast du är väldigt duktig och så vidare, alltså säkerhetsutrustning. Det finns ju en anledning varför man har kommit på det. Jag menar, jag förstår att det kanske inte blir lika spännande att se på någon som är säkrad, men någon typ av säkerhetsutrustning vore ju faktiskt bra. Nu över till Hawaii, och det här är en bild på en reporter från ABC, ABC. Och hon var på ön och vandrade, hon gick liksom olika hikes och tog en fantastisk fin selfie. Hon tänkte att men här, det här är ett magiskt tillfälle och jag vill ta en bild, som många gör när de är på semestrar eller upplever otroligt vackra platser. Hon tog en selfie och la upp det här på sociala medier. Direkt efter så tappade hon balansen och föll ner för sluttningen. Hon slog sig rejält och hamnade i vattnet. Det var någon typ av älv och så vidare som drog med henne, och räddningstjänst fick tag på henne till slut. Och hon var fortfarande vid livet när hon drogs ut ur vattnet och hon fördes då till sjukhus. Men det var så pass allvarligt att hon dog ganska direkt när hon väl kom till sjukhuset. Hon hade fått så mycket fall och vatten i lungorna och så vidare. Så hon omkom efter att hon hade tagit den här vackra bilden. På tal om selfies, hörni, nu ska ni få se en selfies på två tjejer. Ena tjejen här heter Shenin Antonin. Och det här är en bild när de här båda tjejerna, typ bästa vänner, har precis fixat klart sig. De skulle festa tillsammans, de kanske redan hade börjat dricka. Och det här är den sista bilden på dem tillsammans. Det som sker under kvällen är så sjukt att man nästan knappt kan förstå det. Det är så att den här tjejen med guldkedjan, hon har även ett bälte på sig som man kan se på bilden.
Det bältet använde hon för att ta livet av sin vän. Hon ströp sin kompis den kvällen. Och hon fick ju då fängelsetid, och den här bilden blev bevismaterial för polisutredningen. För att de kunde då se att, ja, men det var hon som hade haft bältet, och alla pusselbitar kom på plats. Och det som hände var att hon fick 7 års fängelse, men hennes förklaring var sjuk. Hon sa det att vi hade druckit så mycket, jag visste inte ens vad som hände, kom inte ihåg någonting, hon har bara en blackout och hon vet inte ens att det var hon som hade genomfört det här. Förstår ni? Hennes bästa kompis, och här står hon och tar en selfie, och ja, senare under kvällen, samma dag, så avled hon, hennes kompis, eller mördades. Eller ja, hon mördade ju sin kompis. Hur sjukt. Det, mina damer och herrar, var ju kanske inte en video som skapade ett bättre humör, eller? Jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var intressant och att ni uppskattar ert liv lite extra. Att ni kanske inte haft den oturen som de människorna på dessa bilder har haft. Tusen tack för att ni tittade. Glöm inte att tumma upp videon. Vi ses i en kommande video. Ah, och glöm inte, jag släpper alltid mina videos klockan 18.00. Så missa inte det. Puss på er, ta hand om er. Hejdå!